Tack. Ja, mitt namn är Torbjörn Jonsson och jag ska presentera Teamwork, Teaming Up Experimental and Modeling Work on Oxidation Reaction Kinetics. Och projektets fokus är att utveckla då simuleringsmodeller för högtemperaturkorrosion. Och vi gör det här tillsammans med ett samarbete mellan Chalmers och KTH, men framförallt med våra industripartners där vi har Sandvik SMT, både SMT och SOT. Vi har som då materialtillverkare och vi har materialanvändare där vi har med då Völund som bygger pannor och använder mycket av materialet och E.ON som kör de här pannorna då. Och vi har såklart också med Termokalk då som utvecklar utav simuleringsverktyg. Och projektets strategi då det är att vi ska koppla ihop mikroskopi och experimentellt arbete med simulering och utveckling utav de här modellerna och databaserna då. Och vad vi gör här och kommer att göra och startat med då, det är att göra exponeringar, göra försök då med hjälp av modelllegeringar. Så vi håller nu på att samarbeta tillsammans med SMT och SOT och ta fram modelllegeringar som vi ska exponera och studera då oxidationshastigheten i de här. Vi tittar också på kommersiella material och kommersiella material som har suttit i komplexa applikationer. Så vi har faktiskt fått material från E.ON som har varit exponerat i en riktig panna i 10 år. Och från Völund som har suttit i 1 år. Så vi ska då undersöka och se vilka faser som bildas. Och det här ska vi då koppla ihop mot termodynamiska modelleringar. Och framförallt då utvärdering av termodynamiken och mobiliteterna i de här. Så att vi kan utveckla de här modellerna då. Och ett sånt här modelleringsverktyg då skulle fungera väldigt bra som ett hjälpmedel inom FoU där vi kan då snabba på materialutvecklingen. Vi kan då behöva göra mindre typer av experimentlegeringar, göra mindre typer av försök så att det blir mer resurseffektivt. Men också att vi kan använda det för att göra livstidsprediktering, att vi kan skapa då tillsammans ett samband mellan då de som tillverkar materialen och de som använder dem. För det är klart att man vill ha ett så bra material som möjligt, men det är också jätteviktigt att veta hur länge man kan lita på materialet. Vilken hastighet bryts det ner med då. Så att det är en jätteviktig bit och där kan vi då minska miljöpåverkan genom att komma åt vissa processer. Och man kan också då optimera drifttemperaturer där man kan använda materialen. Och vi är väldigt klara då att ta med hela kedjan där vi har både tillverkarna och användarna så att vi kan då öppna värdekedjan och komma åt hela kedjan här. Så det var väldigt kort om projektet som precis har startat och vi har nu kommit igång att vi håller på att utveckla de här modelllegeringarna och ska få dem ganska snart och vi har fått material som vi har börjat analysera då, så att börja bygga data där. Så frågor. Tack. Tack. Några frågor till Torbjörn? Cecilia Lille här från Otokompo. Jag undrar lite grann, tittar ni på olika typer av pannor? Vilken typ av miljöer är det? Ja, vad vi kommer titta på då, det är från, vi har fått material från en bioeldad panna och avfallseldad. Så vi har två olika, där vi har väldigt korrosiva miljöer. Och vi har också fått hjälp då att kartlägga under vilka förhållande de här har suttit, vilka temperaturer och så över de här tiden, ganska långa tiden som har gått då. I och med att just miljön kan variera väldigt mycket från panna till panna, är det någonting som ni har med i de här simuleringsverktygen? Eller hur? Nej, utan såklart så spelar miljön väldigt stor roll, men vad vi har sett och vad vi bygger här på att vi ser ett väldigt tydligt mönster hur de här oxiderna beter sig. Vilket då underlättar när vi ska modellera det för att då ser vi vilka faser som finns där och så kan vi modellera dem. Så att vi måste så att säga inte modellera alla nya fall hela tiden utan vi använder det här mönstret som vi har upptäckt och experimentellt. Tack. En sista fråga innan vi bryter för kaffe. Vilka kommersiella material ingår? Vi har typiskt 18-8 stål, 304L, vi har Sanicur 28 som är mer höglegerat och sen så har vi också något låglegerat för att titta på just den här järnoxiden, hur den ser ut efter längre tid. Ja, tack så mycket.